Vänsterdebattörer har inte försatt några tillfällen att raljera över Ulf Kristerssons tidsutsträckta sonderingsuppdrag. Detta är den längsta regeringsbildningen någonsin i Sverige, undantaget 2018 års långbänk, inpräntar man. Aftonbladets ledarsida hade, talande nog, den förtjusta rubriken, Kristerssons fiasko, när det stod klart att M-ledaren bett talmannen om 48 timmar till. Men det är inte konstigt att regeringsbildningen har tagit tid. Det är unikt att det största partiet i en vinnande konstellation ställs utanför regeringen, samtidigt som det, vill säga, SD, förväntas släppa in den lilla trätobrodern Liberalerna i Rosenbad. Det finns ingen praxis att luta sig mot här, SD kräver kompensation, sakpolitiskt och med försäkringar om att en MKDL-regering genomför vad man kommit överens om. De vill ha ett omfattande kontrakt. Inget konstigt i det, den tid då det i snitt tog 19 dagar att bilda regering är kanske över för alltid. Sedan 2018 har Sverige haft kontraktsparlamentarism och med den modellen går inte regeringsbildningar i fart. I Tyskland, där kontrakt mellan koalitionspartier är vanligt, tog det exempelvis mer än 2 månader innan Olaf Scholz regering var fix och färdig. Alternativet vore att slarva och skarva med politikens innehåll. Med detta sagt, Sverige behöver få en regering på plats så snart som möjligt. Höstbudgeten ska läggas fram senast den 15 november. Inflationen kastar en lång skugga och det utlovade högkostnadsskyddet för el ska komma på plats. NATO-medlemskapet måste ros i hamn. Det är krig i Ukraina och Putin är en osäkrad pistol. Kristersson har som sagt fått ytterligare 2 dagar till på sig. Det är bra att talman Andreas Norlén sätter press, och det tycker nog Kristersson också. När M-ledaren säger att det är några detaljer som måste redas ut, ska man förmodligen läsa det som låsningar. Och låsningar bryts bäst under tidspress. Man kan anta att Liberalerna stretar emot. I tisdags avslöjade en PowerPoint-presentation att partiet vet att Moderaterna är stressade, men att L inte har bråttom. Partiet verkar alltså köra ett chicken race, de hoppas få bättre utdelning om de väntar ut M. Dessutom vill de förstås visa sina egna att de minsann kämpade sig blå innan de gjorde de smärtsamma eftergifter som de kommer att tvingas till. Det kan heller inte uteslutas att det är SD som driver helt verklighetsfrämmande förslag som strider mot rättsstatliga principer, exempelvis. I så fall måste såklart inte bara L, utan även M och KD hålla emot, oavsett om dagarna går. Nu, i ett första skede, hamnar all skuld på Ulf Kristersson, men betänk hur det utvecklade sig 2018. När det blev tydligt att det var Annie Lööf som var regeringsbildningens stoppkloss rasade hennes förtroendesiffror. Löfven framstod som en klippa i jämförelse. Liberalerna och Sverigedemokraterna måste inse att även de har bråttom. SD har fått sin chans att visa att det är ett parti som är redo att axla politiskt ansvar. L och sin sida måste bita i det sura äpplet och inse att SD måste få bra betalt. Man borde ge upp striden om migrationspolitiken och istället vårda frågor som skolan, klimat och försvar för public services självständighet. På fredag måste det vara klart. Annars kan man sannoliken tala om ett misslyckande. Se även, Anderssons pik mot Kristersson, 4 resultatlösa veckot.